Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu ett avsnitt av Pantamera med e-sporten talkshow. I dagens avsnitt så ska vi träffa ingen mindre än vår fantastiska artist Newkid. Vi ska prata med honom om karantänvibbar, hans spelintresse, se Sampe möta honom i en FIFA-match och till slut testa hans bollsinne i vår klassiska bollkastning. Häng med! Välkommen till studion, Newkid! Woo! Kul att ha dig här! Ja, tack som fan. Hur var resan hit? Den var lugn. Den var lugn? Det var ändå en bit ut. För du bor ju i Stockholm. Ja, exakt. Exakt, du är ju ursprungligen ifrån Uddevalla har jag förstått det som. Exakt. Jävla skillnad på att bo i Uddevalla och bo i Stockholm. Det är så passas. Men ja, jag har bott här i 9 år nu så jag känner typ att Stockholm är mitt hem ändå. Eller det blir som att det gick från att Stockholm var mitt andra hem till att kanske Uddevalla är mitt andra hem. Hur ofta var du här innan när du bodde i Uddevalla? Jag flyttade, eller? Ja. Alltså egentligen, jag flyttade ju typ när jag var... Jag tror jag var 18, alltså direkt efter gymnasiet. Så jag hann liksom inte göra så många tripper till Stockholm, kanske 1-2 stycken innan jag bara, okej, fuck it, jag behöver göra det här liksom. Jag säger, du kallade det för andra hem, var det vänner du hade här då eller? Nej, jag menar när jag flyttade hit liksom, så var det som att så här, du menar så. Under en lång tid så var det ju självklart att jag var så här stolt Uddevallare, vilket jag fortfarande är. Men typ om ett bra exempel, om man åker utomlands, om man åker hem. Åker jag hem till Uddevalla eller åker jag hem till Stockholm? Exakt. Och när jag landar på Arlanda, känner jag mig hemma eller känner jag mig som en gäst typ? Och det där har ju sakta övergått till att så här, jag känner mig hemma när jag landar på Arlanda. Nice. Jag hör dock att dialekten är kvar. Yes! Ja. Så viktigt alltså! Det är viktigt. Nice. Nu hoppade vi lite fram där, men jag tänker att vi börjar avsnittet med att kolla på en liten video. Ja. Sen vill jag höra vad du tycker om den. Ja. Så det ser ut så här. Var bara en man och ta det. Allting är okej om någon frågar. Det är så det är värt för mig. Leve la vida. Säger leve la vida. Le, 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 le. Benny på topp i min liga medan vi faller som Della Heim. Det går bra nu, ett tag har fått skina. Därför jag får mycket hej. Jag ska göra en säng av rosor. Jag ska tända varenda ljus. Jag ska spela den musiken som du alltid brukar sjunga. Jag ska göra en säng av rosor till dig. Känsligt. Väldigt. Vad var det vi såg? Men det är ju mitt... Alltså jag blev så sjukt rädd för corona i början. Och jag bara stängde in mig i veckor. Och jag gillar liksom så här... Jag måste göra någonting. Hela tiden måste jag göra någonting. Jag måste alltid känna att jag är på väg någonstans. Typ. Och jag har också haft en väldigt så här, en nära relation till mina fans. Och den är alltid när man spelar live. Att man får träffa dem och så känna okej, det här är reaktionerna. Och jag kände att den bara försvann. Så under den tiden jag var hemma kände jag måste göra någonting på något sätt. Liksom. Och då började jag med en liten sak som jag kallade karantänvibbar. Jag visste inte vad det skulle liksom mynna ut till i slutet. Men den var till för att säga, okej, men jag ska sysselsätta mig själv. Jag ska bli bättre på att spela piano. Jag vill lära mig om typ andras låtar. Samtidigt som jag vill ge någonting till mina fans på något sätt. Och det började med att jag gjorde 3 stycken. Och så typ blev det 25 stycken eller någonting. Jag vet inte hur många det blev. Men det blev väldigt många. Vilken är favoriten då? Favoriten är nog Lay-Lay-remixen. Den är så sjuk för att... Så här, det slår mig... Jag har ju grannar också. Och så här, du vet... De här, det ser väldigt så här enkelt ut. Man sitter och spelar och sådär. När jag kollar tillbaka på det nu, bara, det ser väldigt enkelt ut. Men det är många tagningar. Jag har behövt spela om det många gånger och säga, men jag var inte nöjd här. Eller du vet, jag spelar fel eller whatever. Och jag har ju grannar. Och jag undrar vad de tänker. Den Lay-Lay är så här, jag skriker så här, oh no, le. Är det mycket känsla? Ja, förstår du. Så, ja. Men har grannarna sagt någonting då? Nej, men
Jag var med om en ganska rolig incident där jag har så här, precis de som bor bredvid mig. De är lite äldre och vi brukar liksom hälsa på varandra i gången och så här. Och sen så var jag med i ett program på tv och sjöng en så här akustisk version av Kanske var vi rätt bra ändå. Och när den sändes på tv så hörde jag genom väggen att mina grannar såg på det. Nej, vad kul. Så nu så här, när vi träffas utanför hissen så har jag liksom märkt att den här kvinnan då, som är äldre, hon är lite såhär... Är det han eller är det inte han? Du vet, hon är lite svettad sådär. Hon säger, nej, ta du hissen, typ sådär. Jag bara, nej, ta du den. Väldigt svenskt. Super. Men är det inte där man glider in och säger, det var mig du såg på tv? Jag skulle bara sagt det. Och du kan ta hissen. Vi är grannar, nu är vi klara här. Men förstår du dig? Jag hörde att ni kollade på mig på tv igår. Det är lite... Jo, det kan uppfattas spydigt, men jag tror inte det gör det. Speciellt inte med tanke på att karantänvibbar, det blev en liten välgörenhetsgrej där också. Ja, exakt. Alltså, jag kände ju att dels så var det ju låtar som liksom... Jag tog ju andra låtars artister, så jag gjorde covers. Och jag kände att alla de som spred musiken och allting och min liksom första anledning till att göra det var bara att göra någonting fett. Det var liksom ingenting, jag hade ingen tanke av att så här, jag ska tjäna pengar på det här eller liksom någon ekonomisk vinning överhuvudtaget. Så det kändes bara så rätt att från början när vi släpper det här sen och det faktiskt börjar dra in pengar från Spotify streams, så vill jag ge bort det. Och jag vill ge det i något syfte som kan hjälpa situationen nu. Ja, som liksom startade hela karantän. Exakt. Verkligen. Och nu är vi typ uppe i typ 275 000 som vi ska skänka till Musikhjälpen. Hamnar man inte topp 10 på den här börslistan som vi brukar ligga uppe i? Inte. Jag hörde att ni också har gjort någon... Ja, Pantamera med sporten bäst. Den kommer igen. Den kommer i år igen. Så det är nice. Det är skitkul. För det är väldigt mycket pengar som skänks bort. Och det kan jag tänka mig att det hjälper väldigt många. Jag hoppas det. Men jag tänker på, av alla covers, artisterna du har gjort covers på, har de hört av sig? Har de sagt någonting? Ja, alltså... Speciellt de låtarna som jag släppte på Spotify, där kände jag att det var viktigt för mig att typ reach out till... Alltså, innan? Ja, till huvudartisterna. Ja, men det är liksom... Eftersom att allting har varit ur en väldigt så här, positiv start så har alla känt att så här, men fan vad fett. Det är ju en väldigt genuin grej. Exakt. Det var... Ja, de gillade det. Kul, verkligen. Och jag får ju lite vibbar av Jag gråter bara i regnet när jag ser karantänvibbarna. För det är väldigt fint att se dig vara bara med musiken så ganska naket. Och det är väldigt nice. Det är, liksom, det är inte någon superprodd bakom utan det är du och ett piano. Det är väldigt nice. Och sen är du väldigt duktig också. Så. Tack så fan. Alltså, jag har ju hela min karriär typ så här, stretat emot just den bilden. Att, så här, för att jag slog igenom i Gråter bara i regnet, men jag slog igenom med den akustiska versionen. Ja, exakt. Och du vet, jag fick alltid så här förfrågningar. Kan du inte liksom göra om den här låten till piano? Du gör en ny pianolåt och så här. Jag har haft väldigt svårt med att säga, okay, men jag ska göra samma sak igen. För jag vet att det kommer funka, men jag vill inte göra samma sak igen. Men kan det inte finnas en charm i att när det är akustiskt, liksom, då framhävs inte du mer? Jag tänker jo, alltså det är ju... Alltså, det blir bra. Och jag tycker det var det som var så fint med karantänvibbar. Att jag släppte allting som hade med så här... Exakt. Du vet, okej, men hur uppfattas jag? Vad är det för branding på det här? Fuck it. Alltså min kamera är så här sned ena gången. Du vet, den är suddig. Det hänger julstjärna i april. Du vet, det är så här... Allting är... Det är Bush-produktion. Det är det som är så fett. Ja. För att det kommer från att jag verkligen så här... Jag tyckte om att spela. Och jag gillade vad som hände med folk runt omkring också. Folk började dela det för att så här, det är fint. Det ger någon en så här... Vet du vad, du har haft en hård dag typ, men typ den här kan hjälpa dig bara lite grann, typ några minuter. För det började ju på Instagram. Exakt. Och då var det blev som en video då på Instagram, right? Ja, exakt. Eller hur? Ja. Och vad heter det? IGTV, nej? Exakt. Eller hur? Ja. Och det är så en genuin start. Att det är verkligen, det är inget så här superflashigt, YouTube-dokumentäraktigt, utan det är verkligen bara du och musiken. Och jag ska väl säga, big fan av det. Det är väldigt nice. Vidare till någonting helt annat. Ni möttes i en FIFA-match. Och innan du slår där i knät så ska vi först kolla hur det gick. Och sen prata om hur det faktiskt gick. Just det. Vi börjar med att kolla på hur det gick. Välkomna till en match här nu på Camp Nou. Ja, jag kan ju ingenting om de här knapparna, kan jag säga direkt. Okej, där. Nej, sparka bollen. Det var det va? Nej, alltså jag är helt seriös nu.
Okej. Och hur lubbar man då? Man håller väl i typ... Hur byter jag gubbe? Hur skjuter jag? Här nu. Men det är så mycket knappar alltså. Och pass är på den... Det är på X va? Exakt. Okej, men det är simpelt. Men du, Ja. du har inte spelat FIFA innan? Nej, alltså PSP. Tråkigt. Håll inne R2, den där under, så springer du snabbt. Och du hjälper. Den där. Okej, fan schysst. Nej! Åh! Åh! Du har du spelat den inte? Nej, du ljuger! jag ljuger. Du ser, jag kan ju ingenting. Jag tror du bara bluffar. Han lägger dabben efter målet också. Oj, han är offside eller? Nej. Ja, det är såna grejer också. Fan. Ja. Kan man ta... vilken jävla räddning tänkte jag säga, men det var... Ja. Det är man måste byta gubbe hela tiden. Vi byter kontroll i halvlek. Det är en bra mode. Vadå för något? Jo, men vi byter kontroll i halvlek. Ska vi göra det? Vi testar, vi ser vad som händer. De här gubbarna ska vara 5-stjärnrankade liksom. Det märks inte av. Vad händer? Kom igen då. Nej. Jag vann. Bra match. Det var bra. Det var nice. Jag var helt säker på att du driver bara. Jaha. Nej, men det var... Jag är mindre bra liksom. Du är inte högst rankad. Du har allt framför dig. Så kan man säga. Så är det. Så kan man säga. Nej, bra match. Så vi ser 3-1. Det är vad resultatet säger här. Ja, till mitt lag är... Precis. Men är det, jag vill att du berättar här och är ärlig mot mig speciellt. Nej, men okej. Ska vi se. Du trodde att jag hade lirat massa. Han trodde jag skämtade om att jag var dålig på FIFA. Ja, du trodde han drog den här nej, jag är sämst. Men sen när ni väl spelar, det är en 8-0. Jag har aldrig varit med om att någon inte trash-talkar i FIFA. Okay. Alltså när jag spelar liksom mot mina vänner eller bara, de säger du kommer dö där. Och så du vet... Ja, nej, men han var ju schysst mot mig. Han bara, snyggt där, försök passa dit. Nice, snygg räddning. Fan, vi byter konsol i halvtid. Jag bara, eller kontroll. Jag bara, okej, visst, typ så här. Så han hade ju 3-0 efter första halvan. Ja, exakt. Och så fick jag hans kontroll. Så då blev det hans lag liksom. Då hade jag 3-0. Jag bara, okej, men om du ska vinna, då måste du få minst 3-0. Eller 3-3. Ja, exakt. Lika. Han fick bara ett mål. Men du är fortfarande... jag tror att du har förlorat. Alltså, det är lite hur man själv tolkar det. Men det är bollkastningen du skiner. Ja. Och då får vi se hur det går för Newcastle. Ja. Tänker jag. Vad är det här? Bollkastning? Det kommer. Ja, det kommer. Väldigt kul. Väldigt kul. Men när vi ändå är inne på spel här. Vi satt ju och pratade i soffan där innan om... Jag nämnde CS och du gick igång på det. Vilket förvånar mig. Ja, alltså jag tror att det var typ skarven mellan att jag började göra musik och slutade spela CS. För att jag spelade CS i typ 4 år tror jag. Och var väldigt så här... Alltså i typ allting jag gör så blir jag väldigt disciplinerad. Jag minns att jag och min polare, vi gick upp innan skolan för att träna CS. Helt rätt. Jag gillar grinden. Jag minns inte riktigt vart jag slutade, men jag spelade sjukt mycket CS. Och har suttit uppe jävligt många nätter. Liksom. Hade du någon så här favoritspelare som man såg upp till i CS? Liksom? Ja, men jag vet, alltså... Under den här tiden så var ju... de hette typ Ninjas in Pyjamas. Ja, just det. Vilket årtal pratar vi om nu ungefär? Jag vet inte om det kan vara... Jag är född 90 och jag var typ kanske 14 eller 15. Så 03-04 kanske? Ja, någonstans här. Tror jag. Men var det här ditt första spel du började med? Nej, jag har spelat massa i mitt liv. Alltså, jag har spelat... Alltså Nintendo 64 var en stor konsol i vårt hushåll. Jag och min brorsa spelade. Jag fick alltid stryk. Jag tror där kommer mycket tävlingsinriktande ifrån. Nej, vi har spelat så länge att mina föräldrar liksom, de var så trötta på mig. Speciellt när jag spelade CS. För då hade vi Ventrilo så att vi upp och snackade på nätterna. En morgon så vaknade jag. Jag ska sätta mig vid min data. Jag ska spela. Jag bara, fan du vet, det är ingen så här internetanslutning. Jag bara, shit vad är det här? Ja, det är knas. Så min farsa är en filippin också. Han pratar inte. Han bara, Han gör det, är handlingar där. Typ så här, vad är det som kan vara fel? Du vet, bla bla bla. Så kollar jag ner vid min dörr så ligger min nätverkskabel. Den är klippt. Bara så? Han har gått upp så här och klippt den. Han har inte dragit ut ur kontakten. Han har klippt den. Det är verkligen markeringar. Och sen så var vi bara pratade inte med varandra i 3 månader typ. Bara så? Nej, men det är så här, vi har aldrig så här hanterat problem genom att kommunicera. Nej, för fan. Han bara, han gillar inte mig nu ett tag.
Så du lirade inte på 3 månader eller köpte du en ny kabel eller vad hände? Det började med att så här, i en nätverkskabel så finns det så här massa färger. Okay? Jag vet inte om det är 20 stycken. Alltså blev hacker där ett tag? Jag började tejpa. Men grejen är, jag fattade inte att det var ljus. Jag trodde det var så här, bara elektricitet. Så jag satt och tejpade varenda dag. Alltså om han jävlas med mig, jag kommer tejpa ihop det. Så jag satt där skitlänge och märkte att så här, det funkar inte. Sen så hjälpte min storebrorsa mig att köpa en ny kabel. Nice. Okay. Nice. Men om du skulle få ranka topp 3 spel då, för du nämnde ju lite Nintendo där. Vad är topp 3 spelen genom tiderna? Ja, men FIFA 1. Jag skulle säga 2. CS för mig då, 100. Och sen så, jag spelade ett spel på Nintendo 64, Super Smash Brothers. Ja, Super Smash Bros. Det är exakt. Ja, det där. Vad det är väldigt kul. Det finns fortfarande. Ja, det finns, ja. Lite uppdaterat färger och sådär. Men det spelet spelade vi liksom med min släkt. Vi är typ 10 kusiner. Det var väldigt hetsigt. Nice med stor släkt. Verkligen. Och speciellt om man ses och träffas ofta. Har det blivit mycket spelande nu under corona? Ja, exakt. Nej, inte alls faktiskt. Alltså mitt PS4, jag har det hemma, men det har typ stått typ i 2 år nu. Jag spelade Fortnite ett tag. Men det var, jag har aldrig spelat skjutspel på konsol. Det är stor skillnad liksom. Jag blir helt frustrerad för jag vet ju vad jag hade kunnat om jag hade mus och tangentbord. Men vi nämnde ju att du är från Uddevalla ursprungligen. Hur var det att växa upp där? Vart ligger Uddevalla kan vi börja med för någon som inte är geografiskt kunnig. Erik upp handen. Jag kan. jag tror jag kan. Okay. Det är väl lite utanför Göteborg om jag inte är helt fel. Okej. Ja. Är det norr eller söder eller? Trakterna. I trakterna. Där någonstans. Jag gillar svaret där. Jag hade sagt samma sak. Jag är med. Men hur var det i Uddevalla? Nej, men det var bra. Det var... Jag är ju så här... Jag har förstått nu på senare dagar att vi bodde i en så pass liten stad att vi alla hängde med varandra. Men jag kunde gå i samma klass med någon som liksom hade det kanske annorlunda ställt. Liksom. Och så här, kunde liksom åka på utlandssemester. Vet, saker som jag kunde bli avundsjuk på. Det var inte så att vi hade det dåligt, det var bara att det var så lite att vi alla behövde umgås med alla. Vilket jag tror så här, födde någonting i mig, en slags så här, vilja typ, och en slags så här, jag ska visa alla vad jag går för. Som jag är väldigt glad över. Som jag är väldigt så här, som jag har använt genom livet som en slags bensin liksom. Så fort jag ska göra någonting eller ställa mot någonting. Så jag är väldigt tacksam för att ha varit uppväxt i en liten stad. Och jag tror att det är nog väldigt vanligt att man har den typen av liksom, uppväxt om man kommer från en liten stad. Speciellt när man kommer till Stockholm och så här, nu ska jag visa liksom. Verkligen. Nice. Men vad alltså, egentligen fick du börja med musiken alltså, från första början? Alltså jag har touchat lite så musikaliska punkter i mitt liv. Jag vet att jag var typ 5 eller 6 och det finns en film när jag sjunger i kör. Det är bara tjejer och så står jag där. Så, jag är typ 5 år. Och sen så vet jag att jag spelade piano bara ett tag. Jag blev intresserad. Så jag har funnits och kommit och gått. Men det var inte förrän jag förstod när jag var typ 15 eller 16 att jag kunde skriva egen musik. Och hade laddat ner något så här musikprogram på datorn och fattade att shit, jag kan göra allt själv. Precis allting, jag behöver ingenting. Som jag bara fastnade. Och det var inte som att jag bestämde mig, nu ska jag göra musik. Utan jag råkade plocka upp det intresset och sen så var det som att ingen får tag på mig nu på 2 år typ. För jag sitter bara och gör musik. För du har varit med väldigt länge. Ja. Och det är väl, vi sa det innan också. Är det här senaste året som du skulle säga har varit ditt bästa år hittills? Ja, nu har det liksom... man kan säga så här, jag delar alltid upp det i 2 karriärer. För att det var ett så pass långt break jag hade på 6 år där jag inte släppte någonting. Och min första karriär var ju som du sa förut, den var ju kanske mest baserad på Jag gråter bara i regnet. Och den liksom videon som var akustisk som släpptes på YouTube. Sen min andra, som nu då jag började släppa för 3 år sedan ungefär. Om man räknar på de åren så är det här året ett överlägset explosionsartat år liksom, jämfört med tidigare år. Men jag har också sett det som att jag har
jag har behövt lära mig om vissa saker. Jag har behövt hitta vem jag är. Jag har behövt hitta min publik. Hur jag låter, vad jag vill göra för typ av låtar. Och nu känns det som att det här året så har jag så här... Nu har jag landat. Boom. Det här vill jag göra. Det här känner jag mig bekväm med. Det här kan jag spotta ut hur mycket som helst av. Så det är inte bara explosionsartat i form av siffror, utan du känner ju själv att det genuint är ditt kanske musikaliskt bästa år hittills? Absolut, för jag har verkligen... Alltså jag känner mig väldigt bekväm i vad jag skapar. Och jag har hittat någonting som... ja, men som jag så här... Som jag typ inte är, jag är stolt över det på det sättet jag kan visa för någon. Bara, det här är det jag skapar. Antingen så gillar man det eller inte och det är okej. Liksom. Jag kommer nog alltid fortsätta leta och vara liksom... Alltså undra och vara, experimentera. Men jag har verkligen hittat mig själv har jag inte riktigt. Men typ ish. Ja, men exakt. I alla fall i musiken kan man säga. Ja, exakt. I musiken. Ja, fan, väldigt kul. Vi ska gå vidare till någonting kul. Som jag tycker är väldigt kul. Fast du också gör det. Fördomar. Första fördomen lyder så här. Homos. Kärlek. Ja, jag är vegan. Nej, jag är inte vegan. Nej, du är fan... Jag fattar inte. Alltså fördomen att jag är vegan? Ja. Aha, nej. Det är du inte. Jag testade det en gång. Hur gick det? Gjorde det typ 10 dagar. Ja, men det var nice. Det var bara jag saknade så mycket av liksom. Jag gillar mat typ. Nice. Nummer 2 då. Lite klichéer, men det är okej. Det är sant att du bara gråter i regnet. Men jag visste att jag skulle komma. Jag trodde jag skulle komma första. Nej, det är taktiskt så lägger den 2. Den är obligatorisk. Nej, men jag gråter i många andra väder än bara i regn. När var det senast du grät? På Så mycket bättre kanske. Nice. Gud, det kommer bli kul. Cliffhanger. Cliffhanger. Nummer 3. Du snor tofsar från tjejkompisar. För man kan inte ha för många. 100%. Ja, det snos. Ja, det är snor. Ja, det är snor. Snor de tillbaka eller håller du dem hårt? Nej, jag tappar bort dem så att de kan inte liksom... De hittar inte dem. Nej. De hittar inte dem. Kul! Så det var ju alltså, du är inte vegan, du gråter i... Det var ju 2 fel och 1 rätt. Jag vet inte hur det brukar vara. Nej, men det brukar väl ligga någonstans här, tror jag. Det är Jag har för mig att vi har fått rätt. I alla fall minst 1 rätt. Ja, nej, men det är det viktiga. Vi går vidare. Vi ska kolla på Mount June, uttalar jag rätt? Ja. Det är ju din dokumentärserie, men jag tänker att vi kollar på den först innan vi pratar om den. Och den såg ut så här. Den här dokumentären skulle egentligen handla om slutförandet av min platta Mount June. Den tillhörande live-turnén och kanske framförallt Berns som skulle bli den största headline-showen jag någonsin gjort. Vad gör ni där? Nej, men vi är typ här och sörjer lite grann. Just för live-session. Första idén med kanske var rätt bra ändå. Videon var att vi skulle spela in den på Island. De har på något sätt lyckats läcka att jag ska vara med Så mycket bättre. Okej, när kom den ut då? Ja, svett. Men roligt. Nu är det ute. Eller ja, det är inte bekräftat. Eller alltså, när vi började filma den här skiten. Det finns inte en chans att vi trodde att det skulle vara det som blev nu. 2020 går crazy alltså. Jag ska släppa album 14 februari. Vet du vad? Med all due respect kanske blev det rätt bra ändå. Kanske var vi rätt bra ändå. Jag måste spontant säga bara att den viben man får där när man ser på det här, det är den viben man får när man träffar dig. Och det är väldigt nice. Du känns äkta rakt. Håller med. Verkligen, det är skitmysigt. Men jag tänker så här, vad var tanken? Det var ju mycket som skulle ha hänt och inte skulle ha hänt. Det var ju mycket som skulle bli och inte bli. Vad var tanken bakom dokumentären i första skedet? Var kom idén ifrån? Alltså, det var som det klippet, jag och B.O.R., det är min bästa polare, han är alltid med mig typ. Han är här idag till och med. Vi stod på hans tak och bara, fan vi
vi borde filma den här vägen till... liksom, jag hade en bandspelning som skulle betyda jättemycket för mig och släppet av album. Vi borde filma den här vägen för att för oss så blir det så här... det är känslomässigt typ. Vi känner att vi har grindat. Vi filmar det och så ser vi vad som händer. Det var grundidén. Men sen så, så hände ju allting som hände, vilket gjorde att det blev typ en ännu mer intressant dokumentär. För att men vi fångade alla utmaningar som vi ställdes inför. Okej, men så här tacklar vi dem. Vi måste tackla dem med nya sätt att se på saker. Vi måste försöka typ göra någonting av ingenting. Typ. Vi behöver bara inte stanna. Det var det viktigaste. Vi får inte stanna utan vi måste göra någonting. Typ. Men var det några andra spelningar som blev inställda också under den här tiden? Eller var det bara Berns? Det var, alltså, jag vet inte hur många det var, men det var ju en hel turné som skulle följa med min platta. Liksom. Och det var ganska många. Det var ju dels våren och sen så hela sommaren. Alltså hur känns det där? När allt är inställt? Alltså, jag tror så här. Det hade varit värre om det gick från att en dag till nästa så bara, det är säkert att allt är slut. Men jag gick jättelänge med bandspelningen. Du vet, de här restriktionerna gick sakta ner. Och typ, vi slutade aldrig hoppas. Vi bara gick och det blev... det blev en inställd spelning, sen det blev 3. Och sen så men det kanske kommer igång till sommaren. Ingen fattade hur stort det här skulle bli. Liksom. Så att, det är som att man hann vänja sig vid känslan av att det kommer inte gå. Liksom. Så att, det var tufft. Men jag tycker att för mig var just bandspelningen jobbigast. För jag hade förberett så länge för den här. Jag skulle bygga liksom en stor vulkan på scenen som var liksom 6 meter hög typ, som skulle kunna spruta konfetti. Och du vet, det är så här pojkdrömmar. Jag har lagt tid och inte bara jag utan alla som har varit med och jobbat på den har lagt tid och pengar på att så här, det här kommer bli den fetaste spelningen ever. Så den var ju speciellt jobbig att bli av med. Och hela den här dokumentären går ju att se på YouTube. Exakt. Vart hittar vi den? På YouTube. Vad söker vi på? Vad söker på New Kid Mount June, tror jag. Ja, så kommer det upp. Ja, jag tror det. Jag har en kanal där. Liksom. Jag är inte lika duktig som jag är på YouTube. Nej, det tror jag inte. Man måste inte vara bäst. Exakt, men den finns där i alla fall. Ja, den finns där. Nice. Jag måste fråga en grej. Var kommer namnet från? New Kid? Det kommer från Uddevalla faktiskt. Jag råkade hamna i ett rum där jag och min polare hade en mick. Vi skulle spela in vår första raplåt. Min polares syster är kompis med rap legend i Uddevalla. Scoob. Han kallas Scoob G. Vi älskade honom. Vi var på hans konserter. Han kommer in i rummet. Han bara, låt mig lägga en vers. Vi bara, Okej. Nice. Bars på G alltså. Bars. Han bara, vad heter du? För han ska skrika mitt namn i början. Jag bara, jag har inget namn typ. Och då istället så skriker han typ, we got New Kid on a track. Och sen dess jag bara, ändå nice. vad händer? New Kid Det on är track. väldigt nice. Okay. All right, jag hör det. Berns skulle ju vara den fetaste spelningen. Ja. Men om vi lägger undan Berns ett tag, vad är din fetaste spelning hittills enligt dig? Överlägset. Jag spelade på Vasateatern. Det var förra året då. I mars typ. Och det är min... Det var lite samma tänk som Berns. Vi repade hur länge som helst. Och jag byggde liksom ett moln som kunde blixtra. Och det var sjukt vackert. Och jag hade precis så här avslutat en ganska lång turné där jag hade märkt att Lakan var en väldigt stor låt och det var en allsånglåt. Och så finns det ett moment i Vasateaterns spelningen liksom, där allt är svart, det är bara molnet som lyser och så är det så allsång på Lakan. Typ. Och det var crazy. Jag höll på att börja gråta på scenen. Det var så sjukt fint alltså. Nice. Jag tycker Så mycket bättre. Vad hände där? Kan du berätta lite om det? Ja, alltså... jag har ju mina aningar att Karantänvibbar hjälpte mig. Liksom så här, att poletten föll ner. Jag fick frågan relativt sent ändå. Jag hade, tror jag, 4 veckor på mig tror jag. Och göra de här låtarna som jag ska tolka.
intensiv period. Jätteintensivt. Alltså när jag gör ett album så kan det ta ett år att göra liksom lika många låtar. Men det är någonting som man kan inte förbereda sig för en sån här upplevelse. Jag satt och så här, jag tänkte 1000 olika scenarier, hur det ska vara när man kommer dit, hur det ska vara att få träffa liksom typ främlingar och sen öppna upp det om superpersonliga saker. Och att det skulle kännas obekvämt. Men det visade sig nästan vara tvärtom, att det var så här, det kändes som att kanske för att de är musiker, jag vet inte. Men de nästan förstår det lite mer. Vi kunde liksom relatera. Jag kan tänka mig ett rum där det är inga fördomar och det är liksom, alla är på samma, så här, vi är alla här för att öppna upp oss. Precis. Det känns som att det då blir mer naturligt. Som fan. Och det var också så här, det kändes som att vi var där, vi var alla där för att göra en så bra säsong som möjligt. Ja, exakt. Vi pushade varandra när någon hade en tuff dag. Och det var jävligt fint. Men sen så fanns det en sida som också var så här, fan, det var sjukt jobbigt. Det är väldigt, väldigt, väldigt långa dagar. Jag har väldigt svårt att varva ner, speciellt på kvällen. Exakt. Och jag kunde liksom sova 4 timmar per natt. Och det funkar inte efter 4 dagar. Det sliter ju på. Hur länge var ni där och filmade? Jag var där rätt länge. Det är lite nytt koncept i år, och det finns ett så överraskningsmoment i att folk kommer lite och går. Så om jag avslöjar hur länge jag var där så kan jag... Jaha, okej. Okej, du tänker så. Nej, jag hör dig. Men det var en bra fråga faktiskt. Det var bra. Det var bra. Den var sneaky. Den var sådär. Men innan vi går vidare här, du ställde ju frågan om New Kid. Jag tänker ställa frågan om Mount June här. Just det. Vad är det? Kan det vara en vulkan? Ja, men det är en vulkan. Alltså, det är en fiktiv vulkan som jag har kommit på. June är mitt andra namn och mitt filippinska namn. Liksom. Och Mount är då det man kallar berg eller vulkaner. Och den här vulkanen då, och den här fiktiva vulkanen som jag pratar om, är typ som en symbol för mig och mina utbrott och känslostormar. Nice. Och därför ville jag, när jag skulle bygga den här vulkanen inför berg, så skulle den här vulkanen få följa med från stad till stad och göra utbrott. Nice. Och sen så jag skapade till och med en Wikipedia-sida. Så här, Mount June typ. Fiktiv vulkan. Så här, skrev jag hur hög den var. Du vet, i vilka städer den skulle få utbrott. Alltså mina turnéstopp. Den blev borttagen på 2 sekunder. De bara, det här är inte riktig fakta. Let a man dream. Vad säger du? Men jag måste ge dig, du är väldigt kreativ. Ja, tack. Väldigt artistisk, och det gillar jag verkligen. Nu ska vi snacka lite musikvideo. Ja. Kanske var vi rätt bra ändå. Yeah. Jag tänker att vi börjar kolla på hur det såg ut och sen pratar vi om det. Jag önskade hur du brukar stå på tå när vi kysstes varann, och jag svävar på moln. Men det som jag mest ont när jag tänker på hur det skulle kunna gå om jag aldrig lät dig gå, aldrig lät dig gå. Nu när vi lagt alla våra sår, kanske var vi rätt bra ändå. En väldigt fin video. Tack. Verkligen. Både visuellt och innebördsmässigt. Ja. Jag. Hur känner du när du ser det här? Nej men alltså, det var ju ändå... Det var problematiskt att göra den här videon. För att vi, som jag sa i dokumentären, tanken var att vi skulle flyga till Island och göra en så här superstor och natur, liksom, som skulle lira lite med Mount June och min vulkan och så där. Och den resan blev framflyttad och avbokad och framflyttad. Tills jag en dag kände vi bara gör någonting. Tillbaks till det här, vi måste bara göra någonting. Vi kan inte lägga oss ner och dö, typ, utan vi måste bara göra någonting. Och Fredrik, som är regissör för den här videon, älskar att jobba med honom. Han bara kör, typ. Vi bara, okej, men vi drar ner till Österlen, de har en fin strand. Vi hyr en fin bil. Vi tar med det här med en polare till mig som spelar tjejen. Vi tar med henne, vi får se vad som händer. Och vi hade väl en idé, liksom, en viss idé, men jag blev positivt överraskad över vad vi lyckades skapa av så här tidspress. Du vet, vi filmade den någon vecka innan låten släpptes. Det var väldigt så här spontant allting, men det blev väldigt fint. Nice. Och men igen, det har varit hela moden i hela karantän, och att bara så här inte stanna, typ, utan bara försöka göra så. Det är som du har tacklat rätt mycket och verkligen
löst problemen. Ja, eller så här, man måste försöka. Eller hur? Alltså, den här videon kanske har blivit 3 gånger så bra om det inte var liksom corona. Men Det vet vi aldrig. det vet vi Det aldrig. här kanske är 1000 gånger bättre. Exakt. We never know. Gillar. Positiv stämning. Glaset är halvfullt, aldrig halvtomt. Det är det. Vem var tjejen i musikvideon? Vad är det för relation där? Något ex? Är det någon tjej? Nej, eller det är- bara vän? Eller? Nej, men det är en polare faktiskt. Ja, och jag det tror är också så här, det finns väldigt de här klipporna på stranden. Jag tycker de är så här fina för vi ser ut att ha en bra kemi liksom. Jag tror att jag vet inte om jag hade kunnat ha det med en så här främmande människa. Typ. Jag känner mig väldigt bekväm med henne så vi säger men vi skojar lite. Alltså om man hör, det hade varit kul att höra vad vi faktiskt säger till varandra Exakt. på stranden för att vi säger ju inte liksom Romantiska Nej, grejer. exakt. För att då blir det lite lättare att hantera Ja, situationen, det visst, tror jag. visst. Vi har ju, apropå videos här, vi har ju en liten blooper vi ska kolla på. Och jag tänker att medan vi ser det så vill jag att du berättar vad det är vi kollar på. Okej. Det ser ut så här. Fått den här? Sjukt. Ja, det här är sjukt alltså. Men du, Alltså ser ni jag tacklar? men du landar ju på benen. Alltså jag är ju stuntman. Du gör det snyggt. Alltså det är helt sjukt. Du gör det fett snyggt. Jag har aldrig haft så här mycket självförtroende som när jag ställde mig upp efter det här. Okej, så vad som händer är, jag sitter på den här hästen, jag är jätterädd för hästar, jag har aldrig ridit sådär. Jag är med dig. Ja, inte jag heller. Och personen som äger hästen och som är dess tränare eller vad man säger, den står, ja men där kameran är ungefär. Och helt plötsligt så, jag vet inte om hästen tror att den ger någon signal eller någonting. Den får snedryck. Men den gör acceleration. Ja, det gick inte långsamt det där. Alltså. Nej. Så jag tror att det börjar med att jag sitter på den sådär och sen så bara känner jag, du vet, Jag att kommer någonting flyga. händer. Spiderman-reflexerna bara puff. Jag känner, jag ser mig själv i slow motion, hoppar av, står på fötterna och jag blir så fucking kaxig. Det finns längre klipp. Ja, jag ser, du bestämde Jag upp och bara började snacka såg ju direkt. adrenalinet Vad bara, hände där? oh, top of the world. Han finns inte med heller när jag bara, vem är som jag? Vem fan är som jag? Alltså, stuntman. Nej, men jag fattar inte. Du sitter på hästen, du hoppar. Ja, jag vet, Hur då? Jag vet inte alltså. Det var... Det var alltså, lite- för jag har ramlat av en häst och det var också första gången jag aldrig ridit eller någonting. Så jag sitter på den här hästen och selen man sitter på är lös eller någonting. Och så jag känner att okej, nu, jag kommer falla nu. Det gör jag rätt. Jag tar ryggen som escape. Liksom. Så jag tänker att men om jag faller skönt på ryggen så är det här. Och så, alltså jag hör, alltså jag tror hela grannskapet hörde dum. Shit. Och det blev bara tyst. Och alla blev tysta för de var såhär, lever han? Och sen när jag ser det här och du landar på benen, jag ska ge dig det. Det där är stuntman-grejer. Alltså, jag kände det själv. Det är därför jag fick så himla mycket luft efteråt. Sjukt. Tycker jag. Men vad händer härnäst för New Kid? Bra fråga. Ja, bra fråga. Jag har så mycket planerat och nu så känns det som att det står still. Men jag vet att jag har en höst som faktiskt innehåller lite livestreamade gig. Nice. Och sen är det såklart Så mycket bättre som går just nu. Sen så... fan, det finns så Album? mycket roliga saker men jag kan inte... album. Jag skriver ett album just nu. Jag vet bara inte när det liksom ska släppas. Men är det för att du skulle vilja gigga det? Det är lite allt möjligt. Det är lite så här, när jag släpper det albumet så vill jag att det ska finnas möjlighet att gigga. Även om det är sittandes publik eller vad det nu kan vara. Det beror lite på att så här, det känns lite annorlunda att jobba nu bara allmänt. Det är som att det tar kanske längre tid nu. Och få saker klart. Du vet, man kan inte planera på samma sätt som man gjorde förut. Så nu är det mer så här, vi tuggar. Och så får man liksom ha en mental bild. Okej, det här är vad vi siktar mot. Men vi behöver inte spika det i sten. Men jag skriver ett nytt album. Ja, exakt. Jag skriver ett nytt album. Jag har kommit en bit på det. Jag gör väldigt mycket roliga saker i både höst och vinter. Som kommer komma ut och synas. Ingenting du vill plugga här? Jag kan inte. Nej, jag kan inte. Nej, okej. Inte liksom något datum när albumet... Är det i år, nästa år? Nej, men det blir nästa år. Det kommer vara liksom... Jag tänker också att man vill följa upp, när Så mycket bättre är slut, så vill man ändå följa upp med ny musik som kommer från mig också. Som Verkligen. kanske är originallåtar. Liksom. Verkligen. Och jag skulle försöka catcha det på något sätt. Det ska bli kul att se vad som händer för dig längre fram. Men nu, till det klassiska bollkastningsmomentet. Va? Och vi kommer Det är lösa lilla sportspegeln typ. Lite så. Lite så. Det är lite så. Okej, Så det kommer bli okej. kul. Men du slog ju honom i FIFA, va? Ja. Som alla tidigare gäster också har gjort. Men du har ju alltid svarat vid bollkastningen. Alltid ska man inte säga, men oftast. Jag tror jag torskat en gång. Ja, så att jag tror ju att nu ska vi se hur det går.
Så jag tänker att vi ställer oss upp och så förklarar vi allting där framme. Tungt. Då var vi äntligen här. Bollkastningsmomentet, ett av mina favoritmoment faktiskt. För då får man kanske se dig vinna igen. Ja, det var kan länge vara kul. sedan. Det var länge sedan. Ja. Eller så får vi se New Kid fortsätta dominera. We don't know. Reglerna är simpla. Ni kommer ha 30 sekunder på er att kasta så många bollar ni kan i den korgen. En boll i taget, men ni får hålla i korgen. Jag kommer vara domare här, så att, don't cheat. Vinnarens bollar kommer vara värda 100 kronor per boll som vi sen kommer skänka till Pantamera med e-sporten-bössan som vi har i Musikhjälpen. Så det är skitnice. Så gör er redo. Plocka upp korgarna. Vad säger vi då? Nu är det dags. All right, känner ni er bekväma? Lätta armar. Röda bollen, den brukar sitta. Den Så brukar sitta först. Ja, jag börjar Då med kör vi den. Ja. All right, jag räknar ner. Samtidigt, eller hur? Ni kör samtidigt. Och jag räknar ner. All right. 3, 2, 1, go! Det börjar väl likadant tror jag, eller? Ingen Nej, Nej, New vad Kid. händer? Det såg ju bra ut i Nej, testbollen, nej. men nu vet jag inte längre vad som händer? händer. Ja, men det är tempo på samplet som jag tror att de andra läkar lite med. Jag tror att New Kid försöker gå på någon precision här, men det är inte precision. Vad händer? Det är 10 sekunder kvar, så det är dags. Och nu kör vi tempo på båda. Men jag tror att min broder Sampe vinner, för det här är hans moment. Han får smaka i FIFA, men nu är det 3 sekunder kvar. 2, 1, stopp! Vänta! Och jag tror ju att det är en vinnare på Sampe med 11 bollar. Det är 1100 kronor till Pantamera med e-sporten-bössan. Supernice, Ja, grattis. Du tack. fick lite redeema dig själva på tiden. New Kid, tack så jättemycket för att du kom hit. Det var väldigt trevligt. Och till er som kollar där hemma, tack så jättemycket för att ni kollat på ännu ett avsnitt av Pantamera med e-sporten talkshow. Vi fick hänga lite med New Kid som var skittrevlig och det var väldigt mysigt. Glöm nu inte bort att den 17 december så har vi en stream tillsammans med Victor Lexell och Sampe och jag själv. Och vi kommer att samla ihop pengar till Musikhjälpen och den bössan som vi haft 3 år tidigare. Och tillsammans med er, e-sport-communityt, lyckats samla ihop över 1 miljon kronor med. Så glöm inte att tuna in, glöm inte att skänka er gåva, så ses vi på streamen och i nästa avsnitt. Tack och adjö!